Det är dagen efter det amerikanska presidentvalet. Och eh, som väntat, inte många pratar om covid. Det är onsdag den eh, 4 november 2020. Och minsann om det inte är eftertraktat. Men här kommer alltså. Det är dags för. Ja, som sagt, det har varit val i USA och hela jordens uppmärksamhet är nu fokuserad på den process som följer därpå. Och vi ska naturligtvis analysera det här ur en rad olika vinklar och perspektiv för att Säga, öka förståelsen för varför det som sker faktiskt just sker. Helt enkelt. Och eh, som vanligt först men sist så <hör> vill jag <hör> framföra vårt allra varmaste tack för allt ert engagemang. Det är jätteviktigt och det ser ni också anledningen till i dagens läge med tanke på hur så att säga, de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna kommer att exponeras för vad egentligen de håller på med för någonting och med vilka syften och inriktningar de verkar. Det här är jättebra det ni gör. Det är fantastiskt fint att ni följer Youtube-kanalen, att ni ber era vänner prenumerera på Youtube-kanalen. vi är jättetacksamma och beroende av era gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Och som sagt, fördjupa er gärna på karlnorberg.se. Där finns det här ja, i så många upplagor och förklarande texter så att ja, det räcker till helt enkelt. Och eh, man kan väl i dagens läge konstatera att eh, det är svårt att säga att vi inte har förutsagt vad som skulle komma att ske och det sker nu rakt framför våra ögon. Och eh, Det är uppenbart att strategerna i Trump-administrationen, företrädesvis Steve Bannon, faktiskt eh, vet vad han håller på med, helt enkelt. Sitter inte bara och gissar. Och eh, ingenting sker som sagt i de här sammanhangen utan en ganska så att säga, rigorös strategisk planering ur opinionsbildningsperspektivet. För det är som vi har sagt återkommande, har man opinionen med sig, ja då kan man få en massa saker gjorda. Har man opinionen emot sig, ja då är situationen en lite annan. Och eh, vi kan ju konstatera också då i det här, de här tiderna att eh, Ron Paul Institute for Peace and Prosperity publicerade för ett antal fyra dagar sedan en bild med Boris Johnson på, som står och blickar ut genom ett fönster. Och med Boris i det här rummet sitter det en tjackpåtänd ja, elefant, helt enkelt. Ja, som håller i en svensk flagga. Som sagt, eh, ja, det är en elefant i rummet. Och det här har naturligtvis flera underliggande betydelser. Man är medveten om vilken roll som Sverige spelar i, så att säga, den, i, eller på den geopolitiska teatern. Alltså. Och eh, det är väl som vi har sagt, det är inte någonting man är sådär överdrivet förtjust i på alla håll. Och Det kommer naturligtvis att visa sig med all önskvärd tydlighet hur det här så säga, förhåller sig till verkligheten. Det behöver vi inte vara ett dugg oroliga för. Vi kan då, vi, vi tänkte så här, eller jag tänkte så här att vi börjar lite ytterkant så cirklar vi närmare kärnan. Och ja, För det blir rätt mycket om så säga, den situationen kring valet och varför de har betett sig som de har gjort, olika parter, och så vidare. Som sagt, det stundar andra tider för religionerna, det vet vi ju. Numera lite till mans, det är inte särskilt trovärdigt att, så att säga, religiösa förkunnelser ska verka vägledande för människors självbild. Alltså, så att säga, och, och den äger ju människan bara själv som individ eftersom individen är den enda som kan uppleva känslor. Så är det också då. Och ja och varje individ upplever känslor på sitt unika vis. Och det kommer bli allt mer uppenbart att de här utspelen som, i den mån det inte redan är fullkomligt uppenbart, för det är det ju egentligen då, men i alla fall att de här religiösa utspelen de är ju då hela tiden ägnade att skapa ytterligare polarisering. För att kunna ta bort fokus från vad som egentligen utgör problemet i verkligheten för människor. Och Därför har man som sagt, vi har sagt det tio miljoner gånger tror jag, att religion är och förblir ett styr och kontrollverktyg för människor. Det har aldrig, det kan, människan kan existera utan religion, det är helt säkert. Däremot har religion betydligt mycket svårare att existera utan människor. Det, det förstår nästan alla som tänker efter lite grann. Men, ja, folk är ju som sagt inte pigga alltid på att fundera i, vad som man säga, abstrakta termer. Men det är lika fullt nödvändigt faktiskt. Och eh, annars går man lätt bort sig. Helt enkelt och det här har naturligtvis maktens härförare tagit fasta på och utvecklat till närmast en konstform. Det är ju någonting som de flesta som följer den här kanalen nu har rätt så klart för sig faktiskt, skulle jag säga. Och eh, det här man eh, ser då att eh, nere i Mecka då så kör man in bilar då och kör in dörrar här på, ja och, och ja. Vid den här stora moskén då. Det är ju klart att... Ja. Ingen vanligt tänkande människa liksom tänker sig så här. Men det, där populär, det där blir man nog jävligt populär i några kretsar. Vilka kretsar kan det möjligen vara då i sådana fall? Och, och, alltså, nej. Det är så att säga konfliktskapande rakt av. Och ingenting annat. Vi konstaterar då att den här covid-historien, vi backar några dagar tillbaka då i den här betraktelsen först och vi konstaterar att den här covid-historien, den eh, kommer ju naturligtvis väl till hands nu när man låser ner samhällen och det ska man också tänka på nu att det behöver ju inte vara så att säga, den djupa staten som låser ner det här för ja det är klart man kan använda det här då för att minska utrymmet för möjlig destabilisering. Man håller ju så att säga de här andra betalda legisterna och, och så vidare, man håller ju dem på plats också. Om man ska tänka på att det här är alltså ett svärd som kan användas åt båda håll. Och det ska vi se prov på lite senare i det här också då. Och, eh, men som sagt, det är så att covid-diotin är ju inte lika populär idag och den lär bli än mindre aktuell och angelägen att prata om vad det lider. Det är ju lite grann så att den politiska adeln i horhuset de eh, försöker ju desperat fästa uppmärksamheten kvar på det här men det håller på att gå ur tiden big time helt enkelt. Och eh, ja, när eh, engelsmännen plockar ur eh, eller rättare men engelsmännen ska väl inte säga. att Madame Tussauds vaxkabinett plockar ur en trumpfigur. Och placerar den i en container och gör sig lustig över det här. Då kan vi väl säga att då har det gått rätt långt. För jag menar det är ju mera frågan om att markera sura druvor gnöla lite sådär. Det ger ju varken hit eller dit, det ger ju bara ett oseriöst och ja, så att säga osmakligt intryck och ingenting annat. Och ja, vi får väl möjligen se det som så att om man gör så i Tyskland och på Madame Tussol så kan man ju tänka sig att det finns en anledning för Donald Trump att kanske ta fasta på den chikanen efter valet. Givet, på utfall, givet utfallet då naturligtvis. Men, och det kommer vi fram till, det, det, det har en viss roll i det här också. Faktiskt. Men eh, ja, det spelar liksom inte så stor roll vilket utfall det blir i valen. Men det här kommer vi tillbaka till. Det blir som det ska ändå. Liksom. Men det kan ju faktiskt finnas vissa poänger med att Joe Biden vinner helt enkelt. Och det har inte att göra med hans maktutövning. För den kommer bli noll oavsett. Så det spelar ingen roll. Helt säkert är det så. Och eh, i alla fall Tyskland och NATO. Det är ju kanske en kombination som Donald Trump har synpunkter på. I alla fall tycks han ge uttryck för att han tycker att betalningsmoral är inte det som främst kännetecknar tyskar till godo. Så. Och det här, de här så att säga, strukturella konstruktionerna, de måste rivas också för att, så att säga, den djupa staten ska kunna få ett minskat eller tvingas få ett minskat inflytande, helt enkelt. Och eh, ja, det här, den här covid, ja, covidiotin då, den är ju då beroende på, helt och hållet, alltså en konstruktion för att dölja då det ekonomiska sönderfallet eller haveriet som beror på att systemet är skuldmättat. Men det tror jag vi har sagt så många gånger så att, men för nytillkomna kan vi nämna det en gång till då, att det beror på att det allmänna betalningsmedlet har ett principvärde som är räntebelastad skuld och det här skapar ett enskilt kontrollerad räntebelastad skuld och det här skapar ett ovillkorligt evigt växande tillväxtkrav alltså. Och det håller inte på en ändlig planet helt enkelt. Det det blir för mycket fiktiva värden av det här och eh, sen kommer det här kollapsa. Det är överskuldsatt, alltså skuldmättat. Och varje ny enhet betalningsmedel drar med sig mer finansiell belastning än vad den kan tillföra möjlig produktiv nytta. Så, det har jag sagt i den här gången också. Och eh, det här ser vi då i vår omvärld när så att säga, det börjar spricka någonstans bak i augusti och eh, det här börjar dela lite på sig. Man börjar ana på olika håll vad så att säga, som är på gång. och Det är väl inte så där en vågad gissning att tro att våra grannländer har faktiskt förstått vilken roll som Sverige har spelat historiskt i de här sammanhangen. och I alla fall i en ökad omfattning. och Jag tror att när det gäller till exempel Norge och Finland så är det väl inte så där stor chans att de så att säga, har missat vad som har varit. Och Det går ju ganska lätt för dem att, så att säga lägga samman vad, vad egentligen har de hållit på med här. Och Det verkar ju vara så att Sverige faktiskt haft fingrarna i burken i princip överallt hela tiden. Och Det är kanske inte sådär helt seriöst för deras eget vidkommande då att det har tillåtits vara på det viset. Men det kanske säger också någonting om vilken situation de har befunnit sig i genom historien och vi får nog räkna med att det här kommer komma surt efter för vårt vidkommande. Och vi har ju liksom som befolkning då kanske inte medverkat i stort så här, jättemycket till att det här ja, har blivit på något annat sätt. Vi har ju kort sagt sagt då liksom att Nej, men vi tycker det är ganska bra att vi har så att säga ja, nyttan av det här att vi exploaterar andra och så vidare. Det, det är klart. Men det kommer ju inte vara så att säga, någonting som ligger oss, eller ger oss till godo att ha så att säga, skött oss själva och skitit i andra. och ja, Att vi ska tjäna så mycket vi kan i varje givet läge. Jag tror någonstans att eh, den svenska självbildsrevisionen har faktiskt kommit en bra bit på det här. Och det är rätt många nu som börjar uppleva då att det är rätt trist att konstatera faktiskt. Att eh, ja, vi har haft fingrarna i Precis. Jävlar överallt alltså. Och, och det i sin tur är ju någonstans... Ja, det leder ju vidare. man tittar då, men har, inte där också. inte där Om man tittar på liksom, vilka företag, svenska företag finns i Thailand, vilka finns i Brasilien, vilka finns i Bolivia. Finns, ja, och så samma, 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 samma hela tiden. Och det är inte så att länder, du ska säga frivilligt, så att släpper ifrån sig sina centrala nervsystem och sin kraftförsörjning sådär utan vidare. Så är det ju inte. Det är ju så, det är så långt borta från det så att det kan, det kan helt enkelt inte hända utan att det finns institutionaliserad korruption i landet. Alltså det finns ingen så att säga rättfärdig politiker, det finns inga rättfärdiga politiker i det här systemet, men ändå. Men, men som princip då att Alltså, det finns, en försvarsminister kan väl inte ge bort de där funktionerna? Det vore ju hål i huvudet, såklart. Och det gör de inte heller, utan det finns anledningar till att de har gjort det då istället. Och det är ju naturligtvis inga, så att säga, smickrande ja, beskrivningar på hur, vad som vi har gått med på i det här landet, som har låtit det ske då, så att säga. Och som, låtit oss köpas och mutas vi också på något sätt och inte tagit vårt ansvar gentemot omvärlden och vi får väl någonstans leva med att omvärlden kommer ju så att säga skicka tillbaka paketet nu med något innehåll också. Så är det samtidigt då. Och eh, ja, vi konstaterar att eh, kända skådisar dör alltid, eller kända människor dör alltid i samband med stora omvälvningar och eh, inte sällan har de här människorna varit del i olika stora delar, eller så att säga att viktiga delar av förlopp. Och imperialismens främsta agent naturligtvis, är en Flemings James Bond, då Sean Connery-figuren, han eh, gick ur tiden och det var ju lite märkligt, för det finns ju otroligt mycket kopplingar till, när man ska säga MI6 och eh, det brittiska imperiet och koloniverksamheten som har bedrivits där. Det är så att säga själva grunden i det här. Och eh, de här vaccinationshysterierna kommer också, så att säga. Där är ju liksom lite halv eh, latchul om man ska säga sådär, med kolonierna och hur det här... Det sitter ju liksom ihop då, då om vi säger som så. Det får man läsa på lite kanske om det här med... Spanska sjukan och så vidare som alltså vi har dragit en lans för några gånger. Det är ganska bra att kunna lite om det faktiskt. Och vad vaccin är för någonting. Kanske man ska till exempel, ja, man kan googla det på bara så, rakt av så får man upp det. Och så kan man konstatera att de ostindiska kompanierna var ju liksom med i det här vaccinationsidéerna från början. Och sen får man ju vara jävligt vänligt sinnad om man inte ska konstatera vad det här möjligen bara kan vara för någonting. Mm. Det är vad det är, kort sagt. Och eh, ja, det har gått så långt så att de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna måste nog på något vis ja, verka eller förefalla i alla fall som att de inte helt har släppt bollen. Så de får säga vad, ja, vad de måste säga helt enkelt, för var helt av vanan. Och där kan vi säga så här när ja, CNN börjar kritisera Hunter Bidens Brisma-överenskommelser, då är det ju rätt långt gånget. Alltså. Och eh, de här historierna med Hunter Biden spelar ju naturligtvis en stor roll för det amerikanska presidentvalet, men kanske inte på det sätt som de flesta människor tänker sig. Som sagt, vilka som spelar på vilken sida är inte alltid så uppenbart som det kan förefalla. Det är ju som så att förrädare, de lyckas vara förrädare av det enkla skälet att de inte är upptäckta för vad de är, helt enkelt. så är det också och det ska man komma ihåg i de här sammanhangen. Det är viktigt, jätteviktigt. Och det är väl någonstans bak då det är stora kopplingar in i etablissemanget hela tiden och Sverige är som sagt i de sammanhangen definitivt ingen andra fjol Helt klart. Så är det så. Och Läs gärna på om det brittiska och eh, Nederländska kungahusen och eh, relationen till Sverige till exempel med drottning Louise och så vidare. Och eh, ja, det är vad det är på grund av vad som har varit. Det är ju så. Det går liksom inte att komma ur det här och eh, när man ser de här nedstängnings ambitionerna på olika håll så kan vi konstatera också att det här tycks ju hela tiden vara kopplat i tiden då till när det amerikanska valet är. Precis som vore att viruset även inte bara bryr sig om man är på gympa eller om man är på krogen eller vad det nu är för det Där, där den ger uttryck för att det är mer aktivt i vissa sammanhang än andra. Och det här är ruskigt inkonsekvent. Men det verkar även vara så att viruset är så intelligent så det tar alltså hänsyn till det amerikanska valet då. Och det är ju lite märkligt då. Naturligtvis är den här poströstningsfrågan en, en stor grej. Att folk ska vara hemma och, och rösta. Och där har ju det här projektet, alltså redan visat vad det här med poströster är för någonting. Och det, det, det finns ju både belagt då, så det är ju inte jättemycket att säga om det. det, det är hård bevisning på det så att säga. Och eh, ja, det är väl... Eh, man kan tänka sig så här också att... Det är många nu, och det är lite lustigt också så här att... Många som säger så här, det blir stökigt efter valet. Den behöver det, bli det då. Men om Joe Biden blir president så lär ju inte Antifa stöka i alla fall. Det är helt säkert. Om Joe Biden har kongress och senat emot sig så kan han vara president. Det spelar ingen roll. Nej. Man kan också säga att Joe Biden har inte så mycket chans att vara någon korrumperad president. Med avseende på vad som har dykt upp med Hunter Biden till exempel. Och att inte FBI skulle ha koll på Joe Biden. Det är helt orimligt helt enkelt. Helt säkert. Och så vidare och så vidare och så vidare. Och eh, ja. Det är väl vad det är, kort sagt. Och man kan, om man vill, då från Trump administrationens sida tillsätta den värsta marionettpresidenten i hela historien med, ja, ingen makt alls. Hur det blir med det, det får vi väl se. Men som sagt, det blir rättsliga processer och det där. Det kan vi ju i alla fall konstatera. Och som sagt, vi har föreläsning eller vi har så här kultursammankomst den, nästa helg. Den 14 och 15 i Trosa. Men kontakta gärna Sofia Sjöberg för information om detta. Och eh, anteckna er på de här listerna då. Nu är det väl i och för sig ganska fullt sådär. Men ja, det håller de så sagt koll på i den ändan. Så, men anmäl er gärna dit också. Ja, och eh, här någonstans kan vi konstatera då att när det blir stökigt i Chile, då hade man presidentval i Chile just och där kan vi se då att man bytte då regim ja, och man börjar utlova grundlagsändringar och då blir det ju väldigt bråttom att säga, destabilisera där nere. Och de så att säga, krafter som ja, bestämmer då, de stora bolag som global, globala bolag som finns där, de ser naturligtvis och initiera det här, för den här grundlagsändringen innebär ju att de här bolagen som har då tillträtt under Pinochets tid, de kommer att åka ur. I alla fall till de delar som påverkar de så att säga, avgörande infrastrukturella funktionerna. Det kan inte vara privata intressen som finns där. Det är helt omöjligt. Det förstår alla, eller snart alla. Och det är jättelattjo helt enkelt. Och eh, ja, de här andra då, de låser ju också. Och eh, som sagt, det är inte nödvändigtvis säkert på det viset att det är den djupa staten som låser. Utom på ett ställe då. Faktiskt, som sakta men säkert där införs polisstaten, men det kommer inte räcka så det är ingen fara här heller. Det kommer alldeles uppenbart utifrån och väller in som en tsunami i det här landet. Folk har fattat att det här är en ren jävla bluff och det är bra med att de svenska medierna befinner sig i den situationen som de gör. Det finns ingen möjlighet nämligen att man får ett skriftligt erkännande från medierna vad de egentligen håller på med. Det är inte... Nej, då, då, det ska man inte hålla andan medan man väntar på, det är helt säkert. Och eh, ja, Det är, någonstans måste man så att säga, ha en metod för att få människor att förstå. Och det är väl svårt att se att det finns så många mer effektiva metoder än den som visas upp just nu. Och, eh, ja... Ja, lite trå tråkigt kanske, så konstaterar du att man har suttit och kollat på de här tv-kanalerna i rätt många år. Då måste man slås av misstanken nu att... Ändå, då kanske det är lite fler saker längre bak. Inte bara här. För nu är det uppenbart att de ljuger, helt säkert. Det är det jävla många människor som upplever nu. Alltså, fan vad de håller på. Ja, och då kommer ju nästa, nästa pilsner rakt av. Vad fan? Är det nu det här har börjat verkligen? Alltså, för det låter ju låter likadant hela tiden. Ja, och eh, naturligtvis när det gäller internetjättarna så det blir ju svårt då när Department of Homeland Security säger att eh, det här som Twitter håller på med det är ett hot mot nationell säkerhet. Då är det ju lite svårt faktiskt. Och eh, ja, nästa åtgärd som kommer då ifall inte Twitter skärper till sig. Det är naturligtvis tvångsmedel. Och så enkelt är det med den saken. Det går alltså inte att ha enskilda vinstmaximeringsintressen som utgör hot mot den nationella säkerheten. Det är helt säkert. Det går inte. Och ja, det finns tvångsmedel att handlägga den här frågan på om det är så att Twitter inte rycker upp sig lite. Och eh, det är ju problemet, det är väl det vanliga då att eh, man har en befolkning som vill tjäna pengar, men förväntar sig då att få en ledning som vill tjäna folket. Och Jag vet när... Nej, jag ska inte säga börja, men... Ja, det för en, ja. Inte, inte när jag började men när jag säger så här i början, 2010, 11, 12, 13 någonstans. Då börjar de här rösterna höras om att man skulle ha liksom en regering som tjänade folket. Och då fick jag i alla fall bita mig rätt hårt i tungan. Därför att det var samtidigt oerhört svårt att se att de här människorna som just uttryckte det, inte främst bedrev sin verksamhet i de här sammanhangen för att gynna sig själva. Det är ju liksom det som är... Gärna tjäna pengar men vi vill ha ledare som ska tjäna folket. Aha. Ett land får, eller en befolkning får den ledning det förtjänar kort sagt. Det är bara så. Och det går inte att göra så mycket åt den saken. Den här äh, laptopen från helvetet då. Den är ju knölig alltså, The Hunter Bidens. Och, äh, det är helt enkelt oerhört svårt att se att den där inte är skapad med uppsåt att, så att säga, fylla just det här syftet som den nu befinner sig i, datorn. Det är jättesvårt att se det faktiskt. Man, ja, det är ju helt otroligt och det som är jätteknepigt i det här då det är ju att om nu FBI har haft den här under lång tid så har man ändå inte agerat på, så att säga, incitament som borde ha lett till ja, att larmklockorna alltså, skalla i Washington. Men eh, det har man alltså inte gjort och det finns ju skäl till det naturligtvis. Och eh, Man kan ju konstatera då för att hantera så den typen av korruption så måste man ju i alla fall ha någon form av struktur där inte korruptionen styr då. Det är väl så att säga ganska fundamentalt. Och, och i det fallet har man då valt FBI då. Som så att säga första stora saneringsobjekt. Varför man inte väljer CIA då till exempel det är ju för att det är utspritt över hela världen. Alltså, det är ju inte så där jättelätt liksom. Det Ja, Och det här är ju gjort på need-no basis så det är då knappt de vet själva vad det är för några entiteter som seglar runt här och var. Och, och bedriver allehanda obskyr verksamhet. Och det här är ju liksom ett jättegangstervälde och ingenting annat. Och det här måste så att säga saneras inifrån då och då måste det bli inifrån kärnan på FBI då. För det är ju så att säga den inhemska underrättelsetjänsten i USA. Det måste börja där då. Och det är svårt att se att den här datorn alltså inte utgör en, så att säga, uppsåtligt skapad konsekvens av den tanken alltså. Att kunna sanera under den känslan inifrån, faktiskt. Och eh, som sagt, det är ju otroligt svårt att förklara bort det där och det kommer att vara otroligt krångligt för jättemånga människor inom FBI att förklara hur det här egentligen kommer sig. det här är ju liksom, De har ju ett kontraspionage med den här stjärnan, eller Strock då i alla fall, men ja, för han var ju chef för kontraspionaget där inom FBI. Och, och det är ju kanske inte så att säga, något jättebra kvitto för FBI, men det är ju på den nivån det här är. Alltså Det är ju väldigt, väldigt mycket korruption som har varit där. Och eh, om nu så att säga, man säger att Komi är då värre än vad Hoover var, så ja, vad ska man säga så här, att fisken ruttnar ifrån från huvudet. Och det innebär att det finns ju rätt långt ner i leden som den här typen av företeelser existerar. Då. Och eh, vi har till exempel de här historierna i eh, nagorno och eh, där är det ju lite sådär halvpinigt då för svensk vidkommande. När Robert O'Brien Brian säger då att ja, men ja, vi vill svenska styrkor i Nagorno-Karabach. I Nagorno-Karabach, det är bara att slå Nagorno-Karabach och sen slå Eriksson så får man ju upp det här. Och det är ju knappast så att, om man säger så här, att Azerbaijan då som ja, är ena parten i det här då, de bedriver liksom inte krig utan kontroll över sin telekominfrastruktur. Alltså det är inte så det fungerar. De skickar, om inte skickar brevduvor och sådär där. Det är sånt som måste så att säga, vara in-house och kontrolleras. Det är ju som lite halvspeciellt får man ju ändå säga då att Ericsson finns där. Samtidigt som de finns i Kina och USA. Det är... Ja, eller överallt annars också för att inte säga då det är Brasilien eller Chile eller whatever. Liksom. Det är samma då. Och eh, piken är naturligtvis oerhörd. precis. När, man säger, när han säger att han vill se svenska styrkor i Nagorno-Karabach. Alltså, det är ju uppenbart att han pekar på någonting här och han vet ju vilka som är med och instigerar för de här oroligheterna. Det är helt uppenbart så. Och ja, det kommer ju tillbaka med tiden till oss och att vi inte har så att säga, gjort någonting för att förhindra, eller i alla fall inte gjort tillräckligt för att förhindra det här. och eh, Teatern med Turkiet och Palestina till exempel är ju, ja, det är bara ett så överspel, eller vad vi ska kalla för för att precis som man måste låta de svenska medierna, i lägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, man måste låta dem spela ut det här för att folk ska förstå vad det är för någonting. Likas, är det så att säga, med samma tänkande eller tankemodell då så gör man de här grejerna nu med ja, de religiösa krigen eller religiösa konflikterna. Det är som övertydliga saker sådär. Ja, och det är för att folk ska förstå helt enkelt. Att äh, det här med religion, liksom ändå, nej. Det får nog anses höra historien till i det här läget nu. Och, och det är inte så mycket att göra åt den saken. så det är det naturligtvis många som blir ledsna för det. Men de får ju faktiskt ha sin religion om de vill själva. Det är helt okej okay, alltså. Individen måste få ha sin religion eller tro på sina föreställningar bäst den vill. Det är inga som helst problem, det är ingen som ska förhindra det på något sätt. Men det är inte samma sak som att, så att säga, hålla på att organisera det här och sen använda religionen som ett styrverktyg i, eller ur ett politiskt perspektiv till exempel, eller ekonomiskt perspektiv, vilket som, med en ekonomistyrd politik. Ja, och eh, det är väl eh, därför som man kan säga så här att Recepteit Erdogan gör ju ganska övertydliga grejer då, liksom i de här signalerna med den religiösa rollen eller så att säga, den religiösa betydelsen i olika sammanhang eller ur olika perspektiv. Och det är med flit såklart. Helt enkelt och det måste vara så. Och det här måste ha sin gilla gång också. Och eh, det blir ju naturligtvis ännu mer tydligt när armeniska styrkor då ja, visar att man har tagit någon sån här legoknäck då i från Syrien. Då. Och då blir det bara ännu mer tydligt. Jag menar, legoknäktar har lojalitet mot sin lega, liksom sin avlöning, inte mot något annat. De går dit där det betalar bäst då, eller betalar sig, det är inget annat. Liksom. Och i det sammanhanget så kan man ju säga att då blir det jättekonstigt med religionen. Betalar religionen då, eller hur menar man? Nej, det gör de inte, utan det är andra intressen som håller på med det här, med de här olika teaterkulisserna som front. Och det måste folk börja förstå faktiskt och det är ju alltid samma sak. Utan information så händer det inte så mycket. Det är ju det och ja, vilka som står för informationsflödeskontrollen över nästan hela jorden. Det är också ganska så klart numera. Och ja, vi har Naturligtvis kommit till det här med att snart får FRA massövervaka hela folket. Och eh, ja... Eh, det måste nog bli dags att folk förstår att det här har liksom aldrig varit något annat det här landet på det sättet. Det har varit sinnebilden för dålig finansiell diktatur helt enkelt. Inkarnationen. Det stora exemplet. Den, alltså pilotprojektet helt enkelt. Och eh, vi får väl någonstans eh, konstatera att när eh, man säger en sån sak som att ja, men snart får de då massövervaka. Det innebär ju att det har de gjort hela tiden såklart. Och när det kommer en ny lagstiftning på det viset så är det ju så att säga för att skaffa rättslig grund för ett beteende eller en verksamhet man redan har bedrivit sedan tidigare. då, då. Ja, och, och då kommer det ju bli så sen en åskådningsgrej där då, liksom, eller bedömningsgrej. Att när blev det här dåligt egentligen, det här som egentligen är lagligt nu då? Ja, och varför var det... Och så vidare. Och det, det här kommer och dessutom kommer ju då ju givetvis aldrig släppa det. Då, när de hållit på med vad. Det här är ju så att säga det vanliga sättet att klara sig ur, eller slingra sig ur, gamla dåliga beteenden. Och eh, ja, det är väl inte så mycket att fundera på att alla de här servrarna står här också för de här internetjättarna. Det är inte heller någon sån här, ingen nyhet direkt. Och... Ja, vad ska jag säga det. Hela världen kommer ju upptäcka det här allt mer efterhand nu. Och det kommer ju i sin tur då förändra synen på vad egentligen då är Sverige för någonting i det här. Och som sagt, det här kopplar ju tillbaka hela tiden då till amerikanska presidentvalet eftersom det amerikanska underrättelsetjänstkollektivet är ju liksom monumentalt stort ur ett globalt perspektiv då. Men även om det så att säga bara är en verkställande hand för planeringsdetaljen eller vad vi ska kalla dem för då, då på de som fattar de egentliga besluten som hela tiden tjänar, det är att de tjänar på det här i slutändan som är poängen och det ser vi liksom vilka det är som har tjänat på det här i slutändan hela tiden. Vilka har gått från var till att bli vad? Det ser vi nu alltså. Vilka företag och vilka företagsintressen kan visa upp samma utveckling och omfattning på vinstnyttan? men det är så går det inte, utan det, det är ett och samma. Och eh, sen är det ju naturligtvis då lite konstigt då, tycker man då, med här med Joe Biden. Och eh, ja, man kan säga så här, när han inte ens pratar rent längre. Det där är ju som det är. Och så kan man ju dra det ett steg bakåt igen och säga, så den här jävla datorn, liksom, datorn från helvetet. Om nu datorn från helvetet, innehåller så mycket skit och den ser ut som en önskedröm då för en underrättelsetjänst. Alltså skolexempel på vad en underrättelsetjänst ska åstadkomma för att skaffa hävstång och hållhakar på någon. Det, det var var den där innehållen datorn. Och och Det kan väl vara så att man har stoppat in all skit man kan tänka sig på Joe Biden. Eller så låter honom stoppa in all skit som man kan tänka sig på Joe Biden. För att så att säga, ja, de som inte har agerat som definitivt har känt till det här, det är ju underrättelsetjänsterna. Men för att ta loven av den här hävstången så att säga, för utpressning, för den har man, man använt sig av själv alltså, med ganska stor sannolikhet. För att så att säga se till det ena och det andra och sen har så att säga Biden fått hållas någonstans i det här. Och där kan man väl <hör> säga så här också med, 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 för svenskt vidkommande då som... Ja, alltså den djupa staten har ingenting att vinna på att alla människor vet om att de är avlyssnade för då kommer de byta beteende, speciellt de som har någonting att dölja. Om de är medvetna om att de är avlyssnade så kommer de helt säkert byta beteende om de har något att dölja. Så, garanterar Och eh, det är någonstans här att... Eh, Ja, när man säger att nu ska det här bli lagligt då, så det blir lite... Ja, om alla vet om, då kommer ju naturligtvis de som bedriver otillåten verksamhet, de kommer ju naturligtvis ja, byta beteende för att inte bli upptäckta. Det är ju bara så, helt enkelt. Och det får man inte glömma bort heller i det här naturligtvis. Så när värdetransporterna börjar bli rånade nu också då, ska vi ta upp också, då kan man väl säga så här, och gänget, de, ja, de måste vara stressade nu i det här. Därför att de måste förstå nu i det här läget att väldigt många människor som inte tidigare förstod, vad det var som hände och varför. Börjar nu förstå att kontantnalle, han är ju liksom någon form av konstig galjonsfigur. Och då undrar ju vem då, liksom, av ordning då, vad, vad är det för någonting? Ja, men Han är ju då ja, ordförande för värdetransportföretagens, trallalla eller vad. Ja, och så vidare. Och, och vad, vad han egentligen gör, det är ju så att säga upp, upprätthålla kulissen av att det faktiskt finns ett motstånd. Mot att kontanterna ska försvinna. Det, och, och med andra ordet, ja, men kontantnalle är vår kille, liksom. han sköter det här åt oss. Men märkligt nog i kontantnalles värld, så trots det så att säga, inflytande han borde ha medialt så lyckas han inte med någonting. Det är ju liksom som en advokat, om man ska så att säga, vinna en rättsprocess så ska man ju naturligtvis ha motståndarens advokat mutad. Det är ju helt självklart och det är därför det ser ut som det gör, det här rättssystemet i Sverige. Det är ju liksom inte mer än så. Och så, där, så har det sett ut länge alltså. Det görs upp saker bakom ryggen på käranden och svaranden mer än en gång om året i det här landet. Och eh, hur som helst, kontant han vet med sig någonstans nu att eh, hans tid är över. Och eh, det kommer blir lite tråkigt för många människor när de exponeras för vad de egentligen är och vad de egentligen har gjort för någonting under sina gärningars dagar. Och eh, Patetiskt som vi har sagt, verklighetens ljus kommer att komma upp ur hålen i Estonia som tycks bli allt fler. Historierna blir i vart fall allt mer inträngande. Även om de kanske inte är... Ja, kan man ju säga. Det är ju de som har gjort hålen i skrovet också. Så det för all del. Men eh, det är ju lite märkligt så att säga. Att eh, man nu eh, ja, hemligstämplar utredningsmaterial. Det blir ju liksom en, också en sån här grej. Som det, det är ju en, en overkill grej. Då folk, ja, men vadå, hemligstämplar de då? Det är ju något de försöker dölja. Ja, helt givet. Det, det är liksom bara så. Och, och där är det väl, ja, det är ju tråkigt, tråkigt då kanske att när det ändå är så att säga helt uppenbart med de här militära lasterna och vad det är för någonting. Så, ja, man, man får väl säga så här att i många av de här grejerna som man sekretessbelägger då. Skulle det då vara liksom eh, ja, lastmanifest och korrespondens med andra stater och sådär? Vad är, vad är det för jävla... Vad har det med gravfrid eller respekten för de avlidna att göra? Ingenting. Alltså man lägger upp det på ett sådant sätt att det blir fullkomligt uppenbart att den här sekretess eller hemligstämpeln, den sätts på för att folk ska vakna. Rakt av. Och problemet är ju, som vi bedömer i vart fall, att det smugglas alltså någon form av telekom utrustning i de här sammanhangen från Sovjetunionen. och Den här telekom, eller telekomutrustningen, ja, om man säger så här, kryptograf kanske inte är den enda tekniska landvinningen som man korrumperade för att kunna lyssna på andra. Och det skulle det visa sig att man har haft avlyssning på Sovjetunionen hela tiden, ja då implicit innebär ju det att det kalla kriget är en kuliss på det sättet. För det kan inte ha skett genom, annat än genom infiltration på andra sidan. Vilket man där å andra sidan kan säga vet har förekommit. Och det innebär att när det här när det kommer i dagens ljus så kan man säga då att det är märkligt om man inte det. Inga-Britt som figurerar i de här sammanhangen. Hon har ju ändå varit revisor för FN då, den här Welcome Mr. Chance-boken och sådär. Kan beskriva det ganska bra. Och... Eh, Ja, hon, hon har ju uttalat som om Stay Behind och så vidare. och Det var ju det som spionorganisationer mer också i kopplingar till det då och Tulehuset och så vidare. Och sen kommer man tillbaka till de historiska kopplingarna mellan de personer som fanns i de här kretsarna och sällskapen. Och så ser man faktiskt att det är ju faktiskt möjligt att överblicka precis allting i det här. Även historiskt. I alla fall, i alla fall så, till så stora delar att så att säga övriga möjliga förlopp kan elimineras. Så kan man säga. Och ja, det kommer att bli en bra skock med grejer som kommer nu helt enkelt. Och det är naturligtvis att när så att säga, statsmakten eller samhället visar sig ha ljugit i en så, ja, religiös omfattning närmast alltså, men alltså i är ju, ja, bibliska proportioner då. Alltså. Då får man nog räkna med att det tar en stund att återvinna folkförtroendet. Det vill nog till att det mesta hålls ganska transparent om det inte ska bli stökigt. Helt enkelt. och man, så att, säga, att man sågar av fötterna på sig själv här hela tiden, det gör man ju inte för man tycker det är roligt, det är ju för att man står inför något annat alternativ som är mindre tilltalande helt enkelt i vart fall. och Det får man tänka på att nu, ja, är det som det är i Sverige. Men det går extremt bra, kan vi ju tillägga också. Det har inte varit sån tillströmning och ökning i kvalitet i, i allting, alltså, som det är nu. Och fantastiskt bra med alla de här tummarna ni ger här och där. Ja. Det är kanon, det är, verkligen. Och eh, ja, till och med så Facebook börjar fungera lite bättre idag. Men det kommer vi också tillbaka till. Hur som helst, eh, på tal om internetjättar då, hur som helst så kan vi ju säga då att eh, när eh, man börjar säga då att eh, Department of Homeland Security tycker att Twitter är en nationell säkerhetsangelägenhet eller ett säkerhetsproblem. Då blir det ju inte sådär skitmycket bättre när Twitter inte har tagit bort Antifas sidor med uppmaningar till våld och så vidare. Det, det blir ju liksom rätt dåligt då, då. Och Det går ju liksom i linje med det tidigare sådär, utan nu är det Twitter som, ja, det, det understryker ju så att säga de argument som Department of Homeland Security för fram då, liksom att antingen så gör ni som ni ska göra nu, alltså ni byter. Ja. Eller, eller också blir det tvångsmedel helt enkelt. och här Anledningen kan ni se, det här ni tar inte bort Antifas sida till exempel. Det, det är ju det är olycklig historia för er. Ja. och Det här är ju sånt som går att belägga och eh, ja det är många sådana här tecken i tiden som kommer. Och ett tecken i tiden var tunnelbanetåg tunnelbane, som körde genom en stopp och hamnade i, på en staty. Och eh, Det där tycker jag ni ska titta lite på och sen kan ni googla på det här med valfångare och Nederländerna. Så kan ni tänka på det här med Ostindiska kompanier. och... Eh, vad som så att säga har förvarit. Och ni ska se att det finns en del om här. strukturer och sånt i det här. Som... Och hur det där kommer sig egentligen. Det är ju svårt att säga. Att någon lyckas få till en sån där fin träff. Men ja, det var ju någon som tyckte det var viktigt att säga i alla fall. Och eh, det här med att eh, Jan Myrdal dog. Det är som sagt som jag har sagt, har en tråkig historia. Men det som är svårt att se nu det är att man inte in, inser liksom att det blir öppet mål här när man börjar ta upp det och kritisera Myrdal. Då då. För jag menar hans kopplingar till ja, den här Geng Biao som var kinesisk ambassadör i Eh, Sverige då och i Skandinavien och sen var ja, han stor pump inom kinesiska kommunistiska partiet. Och ja så jag var aktiv under uppväxten eller framväxten av det kalla kriget och sen så blev han då till och med, då till och med försvarsminister då, när han hade 81-ar och efter en stund, han hade varit, då, då, klockan blivit 1985 och då installerades AXE-växlarna i Kina. Och den här kedjan är inte så där skitsvårt att leta reda på. Det är jättelätt alltså. Så där, så att, och, och frågan är då när man publicerar sådana här skrivningar mot Myrdal. Då, om det inte är meningen då att man ska få verkligen... Ja, sådana som vi då ska så, så där, publicera den här. Men det ser inte det konstigt ut med den här Gangby och, och, och så vidare. Det ser ju märkligt ut alltså. Det måste ju rimligtvis funnas en rätt rejäl eller funnits en rätt rejäl korruption i Kina redan då. Och med hänsyn taget till hur, så att säga, telekominfrastrukturen har etablerats i Kina och kraftförsörjningen, så är det som sagt så att då måste det vara liksom världens dummaste försvarsminister och så vidare, som ger bort de helt livsavgörande infrastrukturella funktionerna till utländska enskilda vinstmaximeringsintressen. Som en hård kommunistdiktatur. Man tror ju liksom inte riktigt att det är sant men hur i helvete dumt kan det bli liksom? hur, hur gick de i land med det där? Liksom? Det, det är ju fan obegripligt alltså, att inte folk bara skrek. Men hur som helst, det är lite sådär halv patetiskt. Eh, när Antifa skriker då och bränner flam amerikanska flaggor och skriker då, död till ert jävla Imperium. Okej. Okay. Oh. Ja. De skriker ju inte på den djupa staten i alla fall. Det är helt säkert. Som så att säga är imperiet. Landet är ju som en kuliss. Det är en kuliss som för folk ska hålla på och gläfsa om att det är olika länder som träter med varandra om religioner till exempel. Eller whatever. Det, det är ju så. Och eh, Alltså säga, Antifas motvilja eller ovilja att, så att säga, adressera frågor mer i djupa staten, den är ju så att säga den är beskrivande i sig. O oviljan eller motviljan alltså. Och det gäller ju alla, det kan man ju titta överallt då. Alltså den, så fort den motviljan dyker upp med sitt fula tryne då att det, nej, det här är ingenting egentligen, utan det här är kommunister eller det där är muslimer eller judar eller vad det nu är för någon sorts indelning som får klä skott för missnöjet. Mm. När alla vet, alltså, och det är ju som det är tragikomiskt i allt det här, det är alltså Fantastiskt märkligt att det kan finnas alltså. Att Benjamin Netanyahu, som jag aldrig i mitt liv trodde skulle tro något gott om alltså. Men faktiskt alltså. När han ställer sig öppet och säger liksom nej då. Här är det inte vi som styr inte. Nej, nej, nej. Det är den djupa staten som styr Israel. Ja, ja, ja då är det ju inte religionen i alla fall. Det kan man ju säga. Det är helt säkert. Och då är det ju som att säga så här att vår. Vår schism i Israel, om man ska då sätta sig i hans kläder eller skor. Alltså schism, den inbördes i Israel, det beror på oförståendet för vilka krafter som egentligen verkar styrande. Och man behöver inte vara någon jävla kärnfysiker för att se, liksom, ja men det är ju samma gäng. Över i princip hela linjen, eller har varit i vart fall. Men nu har ju det så att säga det här efterhand upparbetats till att vara någonting annat. Och eh, så att säga, där spelar ju det amerikanska utrikesdepartementet en rätt så stor roll. Men man skulle ju kunna, så säga, lite med facit i hand, tänka sig, men är det inte jävligt konstigt att det amerikanska utrikesdepartementet, när de ändå är på plats och där och så vidare, och, och, jo, men då, då hör man ju de här contractors, och de här entreprenörerna som kommer dit och får jobb och så, Men vad är det för något i sammanhanget när de hela tiden ger bort kontrollen över telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen? Hur kommer det sig egentligen? Alltså de mest vitala grejerna ur ett säkerhetsperspektiv. De ges hela tiden bort till samma parter och det är amerikanerna som gör det. Men är inte det konstigt? Men det är inte så konstigt naturligtvis om man går bak i det här och tittar. Jag menar så här har det fungerat under ja, nästan hela förra århundradet. Det är liksom inget annat. Och eh, Ja, vi får väl se vad, vilken väg det tar det här nu närmsta dygnen och eh, det är väl inte otroligt att Coronan och Fauci går ut genom avloppet här inom närmsta dygnet. Det ska vi nog inte hålla för uteslut uteslutet. Dock som sagt så är det, ska vi lämna lite så att säga, spelrum till att det finns ju en poäng naturligtvis med att dra ut på den här processen och så att säga hålla befolkningarna på tå. Och, och det är ju det att eftersom det handlar om opinion så är det av central betydelse att människor verkligen förstår vad de här styrda opinionsbildningsmedierna har för uppgift och syfte. Och att de ser det. Alltså klarlägger det. Och, och det är en jättestor grej. Alltså den, den primära grejen som man måste komma till rätta med för att göra så att säga, få, få still på det här, det är ju naturligtvis det och så att säga, informationshanteringen. Där måste man börja. Och sen får man så att säga, ta lite längre ner då. då. Det är så det måste gå. Och nu är man ju så att säga nere på den här mediala nivån och det framstår ju som, alltså svenska ägare och opinionsbildningsmedier framstår ju som idioter nu. Det ser ju alla. Alltså i, i de kommentatorsfält som finns, om vi ska säga, ja, de i de lite, på lite, lite mer djuplodande nivå då. Vi tillhör tydligen de mer djuplodande i någon slags sån här undersökningsgrej också tydligen. Men bortsett från det så är det ju i de kommentatorsfälten så är det ju inget som helst tvivel om, alltså vad är det här för någonting egentligen? Ja, och allt det här som vi ser framför oss det är ju teater och då, då måste man ju så att säga veckla bort de här grejerna i för, framför folks ögon då, och säga så här. Ja, men titta nu här då. De har ju ljugit om det här. De har gjort det här och det här har de sagt där och så vidare. Och hur gör man det här? Ja, de måste göra det själva helt enkelt. De måste spela det så hela tiden. Det måste ske genom reflexiv kontroll. Man skapar en reaktion hela tiden och så leder man det vidare därifrån i flera steg så här. Ja. Eller flera sekvenser. Och eh, någonstans så får vi väl ändå ta som intäkt för att det verkligen är som vi säger. Eller rättare sagt, det är ju inte så... Det är ju så det... det kan inte vara på något annat sätt helt enkelt. Om man säger så här då, Att när man skriver ledare stinker de polischefernas paradvåningar. Och eh, man hänger då ut Carin Götblad. Och det kan man ju tänka sig också. Det är nog praktiskt att göra sig av med så ser de värsta liken först. Men å andra sidan ska man också ha klart för sig att sådana människor som ägnar sig åt den typen av verksamhet som, ja, ja Götblad då, Karin Götblad då, alltså hon, ja var förgrundsfigur i det här med, om man ska kalla det för brottsprovokationer, är väl närmast det det handlar om. De har planterat narkotika, eller det kan 4 kg narkotika på Gotland där. Och eh, någon gammal anställd till mig där som gjorde stjärnsuccé som, eller karriär som polis som var inblandad i det där också då, Olle Liljegren där. Och, eh, de här, och det här var ju då för att man i, i så att säga, poli, den uttryckta polisiära meningen skulle undvika då att Gotland blev en transit ort då för heroin. Och det har inte varit så mycket heroin på Gotland tidigare och det har inte varit så mycket heroin på Gotland senare. Men nu har i alla fall lyckats man få till den här. Och det här är ju ja, en fällande dom på någon då för 1,4 kilo. Och eh, ja, det som eh, händer då det är att Götblad gör ju då så att säga, hon gör ett namn om sig i de här sammanhangen och eh, är inte bara marsvinspolis då alltså. Utan hon är lite mer komplicerad lite avancerad. Så här. och avancerad. Så här har det gått till naturligtvis. Det här är rena jävla lekstugan och ingenting annat. Och det har det varit i en evighet alltså. Och eh, det har bara tagit sig lite olika uttryck faktiskt. Och det är ju inte så att förtroendet för så att säga, den polisiära verksamheten direkt går upp av eller stiger av att det talas om att polisledningen håller på på det där viset med lägenheter. och Man kan tänka sig väl då, men har man den moraliska hållningen som så att säga, ledning för rättsvårdande instanser, då kan man väl nästan misstänka att det i alla fall ligger i farans riktning att det kan förekomma lite korruption i de här instanserna. Som är institutionaliserad korruption som vi annars populärt uttrycker saken. Och ja, Moraliskt jävla haverier och eh, i USA så går det som det går och det rullar lite lutar. Och vad händer då när det är mest, i det mest kritiska ögonblicket, där valdagen ska just börja. Vad händer då? Då sätts det ner foten från Donald Trumps, Donald Trumps sida. Man, eh, Ja, I en intervju med Steve Bannon så säger Sidney Powell, som är då Michael Flynns advokat, att hon ska bli FBI-chef. Och det är ju så att säga inte så jävla lite anmärkningsvärt. Det säger en massa saker. Problemet med Michael Flynn för den djupa staten, det är ju det att han vet var alla liken är begravda, och alltså vilka felaktigheter som har begåtts och av vem de här har begåtts. Och det där var man ju tvungen att motverka. Vilka som, så att säga, var med på det här och var med på det här alltså. Spelade vi med på att vara med på det? Det är väldigt oklart fortfarande och det är som sagt vi lämnar öppet att Barack Obama och familjen Biden faktiskt kan ha spelat på båda sidor i det här och det förefaller väl ganska så här rimligt att tro att det faktiskt är så. Men men, det låter vi så att säga vara för det är inte någon jätteviktig fråga i sak då. Men varför har det varit möjligt att göra det här på det sätt man har gjort och varför har det hamnat där det har hamnat? Sidney Powell i alla fall, hon har naturligtvis haft god tid på sig tillsammans med Michael Flynn att kartlägga det här då då, samarbetesvis. Det har ju varit långa perioder varit alldeles tyst och de har absolut säkert inte varit så att säga, utan sysselsättning. Och ser man till det här nu att hon ska bli FBI-chef, ja då kan vi vara helt säkra på att då har hon så att säga briefats på en rad olika saker. Och hon är ju en skicklig jurist och så att säga vet hur hon ska manövrera i det här för att det inte ska bli fel och att man samtidigt ska kunna få opinionen med sig ur ett strategiskt reflexivt kontrollperspektiv. Och eh, då kan vi ju säga så här att om hon nu vet allting som Michael Flynn vet av värde då i de här sammanhangen. Så vet hon ju vilka inom underrättelsetjänsterna som har begått eller vilka handlingar. Och eh, ja, och som chef för FBI, ja då har hon ju resurser. Det är inte så att om hon kommer ner på ett kontorsplan en dag och säger jag vill ha de här uppgifterna. Då är det ju inte liksom upp till ja, den loka lokala chefen eller just den underchefen och säga nej det får du inte. Jo, då, det får hon visst. Och man kan ju säga så här också att om hon nu har fått reda på vilka handlingar som ska läsas igenom eller som ska borde vara allmänheten till känna eller göras allmänt känna, ja då är det väl så att då är det praktiskt att ha en president som kan godkänna det där. Så oavsett om Donald Trump blir vald eller inte nu i det här valet, så kan han i alla fall ta bort hemligstämplarna och klassificeringarna på de dokument som Sidney Powell tycker behöver Klargöras. och då kan man säga så här, förmodligen är det så att även från andra hållet, från Donald Trumps sida så kan det ju kanske påpekas om att du kan ju komma med de dokumenten till mig nu så, och så vidare. Och det, det, är, det är naturligtvis så det här, och det, så då spelar det egentligen ingen roll, det är så det är upplagt alltså. Och, och då spelar det ju egentligen ingen roll hur mycket, vem som vinner så ser jag själva presidentvalet. Man skulle kunna tänka sig att Antifa tänker inte göra revolt mot. Ska man ha lugn och ro då ska man ju ha en helt meningslös president. Ja. Och, och det, det vore, vore väl ganska smidigt kanske. En helt meningslös president. Och sen ligger makten i, hos senat och kongress. Under det republikanska partiet då. Där är det ändå Donald Trump. Ledande figur eller vad man ska säga då. Och, men visst, och sen har man då naturligtvis samtidigt kontroll då på vad den här presidenten håller på med. För ingen kan ju klaga då på att Joe Biden är utsatt för en viss övervakning och kontroll av FBI med hänsyn taget till den verksamhet som uppenbarligen har bedrivits av Hunter Biden. Det kan man ju nästan ha förståelse för. Det kommer ju inte så många kunna angripa för att de håller uppsikt på honom. Det gör ju att hans utrymme för att hålla på med små äventyr i de sammanhangen blir ju ganska beskuren. Då då. Och har han inte kontroll över varken kongress eller senat, då har han ju ingenting. Då blir han en riktig marionett. Med samma makt som den svenska kungen, som någon sa, en el elak... Oh, nej, det var shahen av Iran som sa det faktiskt. Han, han strävar inte efter makt, han strävar efter samma makt som den svenska kungen. Han, han visste tydligen något då. Ja, det är klart han visste. Den Operation operationen Ajax var en sån grej. Som var tillställd av det här vanliga gänget. Och ja, det är... Hillary Clinton, hon... Ja, gör sig liksom... Ja, jag vet inte. Det här är, har varit Sveriges Clinton. Mest... Clintonsåras lojala. Världens mest Clintons såras lojala land då. Men alltså... Nej, det räcker nu va. Vi skiter helt enkelt i det. och eh, Ja, det är ju tråkig nu historia med det här med Estonia verkligen alltså. Och eh, Ångström, då Joh vad heter han, Johan, Johan Ångström. Och eh, ja, han skriver ju faktiskt en, så så här en bra artikel i, om det var Svenska Dagbladet då, om det här. och eh, Ja, det är väl... Eh, varför försöker Danberg vilseleda? Det är eh, liksom tråkig historia. Liksom, det här med så avsågade räcken och det är flera hål. Och varför säger man inte som det är? Och så vidare och så vidare. Och det är uppenbart alltså, som sagt, att man flaggar väldigt högt i skyn. Och det är för att folk i allmänhet ska förstå att det här är mer än vad de först trodde och det är andra saker. Och det är som sagt inte småsaker precis om det framkommer att kalla kriget har varit en ren teater. Det är ju trist historia alltså, faktiskt. Vi lyssnade på alla alltså. På båda sidorna lyssnade vi. Så jävla praktiskt. ja det är ju så jävla praktiskt. Och eh, det är väl eh, uppenbart att de tänker inte släppa det här. Och eh, naturligtvis så finns det någon som trycker på eller något intresse som trycker på för att det här så att säga, ska spelas ut för den svenska befolkningen som behöver upplysning mer än kanske andra befolkningar i förhållande till vad de befinner sig i för tillvaro i verkligheten. Så då, och ja, när det blir då stora islamistiska protester i Bangladesh och Indonesien och så vidare. Då är det som det är. Det här med att skapa konflikter och härska genom söndring. Det fungerar som sagt åt båda håll. Så är det också. Och det måste man komma ihåg i det här. Men som vanligt är det som säger ekonomin styr politiken och det är bara att titta på vem som sitter på de livsavgörande infrastrukturella funktionerna. Så brukar det vara en god fingervisning om vilket politiskt klimat som råder i landet i fråga. Det kan man ju faktiskt tänka på. När eh, miljarder borta, Nynäs föreslår jättakord. fantastiskt. Naturligtvis, Nynäs Petroleum där och eh, Venezuela är ju ganska intimt. Sammankopplade skulle man kunna säga. Lite blygt. vi gjorde blygt till och med. Och eh, det kommer bli lugnare i Venezuela med andra ord. Här inom kort. Och vem som har hand om telefoner och kraftförsörjning orkar vi inte säga bara. Och eh, en lite komisk detalj som kom upp med Sidney Powell. Det är ju faktiskt det här är ju liksom lite grann det omvända kan man säga. Så här, det är en advokat alltså. Ja, som kommer in för att rensa det här skiten. Och det, det är ju lite upp. Därför att det var advokater i andra änden när den här jävla rötan kom som värst. I, alltså det amerikanska precis när det blev det här det som är idag, framväxten av det här. Det var då. Så man kan säga så här att likheten i det här, det är liksom som en omvänd historisk analogi. Alltså det, det var advokater som var med och ljög till det här och skapade skiten och nu kommer en advokat igen och tänker göra omvända. Och eh, det kan nog fan behövas, kan man väl säga utan att överdriva. Och, eh, ja, oroligheterna i Thailand är ju vad vi har sagt naturligtvis och ABB och Ericsson har naturligtvis vittgående samarbeten där. Även om de så att säga, säger att de ska börja samarbeta, men det är precis samma sak som är FRA-lagstiftningen och de delarna. Det är Sånt gör man i efterhand för så att, säga, att förklara varför det existerar, även om man har gjort det hela tiden. Så. Det är naturligtvis en detalj som jag tycker är komisk. Det är det här med olika kroggrupperna i Stockholm city. Och det var tre stycken som tyckte att det här med corona ville de inte uttala sig om. Och Ja, vad man ska säga. Det är de där tre kroggrupperna ser ut att kunna hamna i märket rätt ordentligt skulle jag vilja påstå. Faktiskt. Jag tror att de har en större roll i det här än vad folk i allmänhet förstår. Och jag är helt säker på att det kommer mer av det här. Alldeles inom snar framtid. Helt enkelt. När Lady Gaga spelar in sådana här små checka videos om, eh, ja, på sociala medier då, om bonnia rednecks liksom, så Så får man titta på den här videon och så får man tänka sig vad fan blir det för effekter av det här då? Så är det alltså. Det här med over the top signalering, det är vad det är, det skapar omvända effekter. Och det är sånt som opinionsbildare förstår sig på. Opinionsbildningsstrateger lever liksom på just den förståelsen. Helt enkelt. Och eh, som sagt, vi har tjatat om julen. Nu börjar statsministern eller svetsloppan tjata om julen också. Och eh, ja... Är vi snälla och lydiga så kanske vi får vira jul lite grann som vanligt. Är vi olydiga och inte går med på allt va. Svetsloppan hitta hittar på för att gynna Investor. Ja, då, då blir det ingen jul helt enkelt vårt vidkommande. Då får ni inga julklappar heller. Ja, vad ska man säga? Det är liksom en avancerad lek det här. Lite halvtöntigt då sådär kan man säga. Och jag tror att han... Ja... Ja. Vi ser att utvecklingen går åt fel håll i flera landsdelar, säger han myndigt. Då då, så här, och, Den lilla respit vi fick i somras är över. Mm. Jaha, ja, ja, det är väl så då. Och eh, vad ska man säga egentligen? Alltså, ja, det kommer att bli värre. Alltså, så det kommer så som än mera imbecilt, Det är helt jättesäkert på det viset. Men, men man tycker ju någonstans att det vore lite snyggt om lite folk bara... Nej, jag hade fel. Vi gör om och gör rätt istället. och eh, Det är någonting som pågår över hela linjen när man gör sådana här stora tillslag med polis då, mot näthat. ja, Hat alltså. Men hat är en känsla som en människa upplever. då, då. Och Redan där är det liksom. Okej, okay, slog till mot näthatet. Kan, vad är ett näthat liksom? Och så vidare och så vidare och så vidare. Alltså det, det kriget mot det abstrakta substantivet det är liksom... Ja, det måste också folk förstå att det går inte att kriga mot terrorism eller det går inte att kriga mot schablonbegrepp och så vidare. Det är bara så alltså. Det, men men, det här kommer och det kommer fort som fan, det ska vi säga också. Och... Eh, det är naturligtvis helt seriöst när då, ja, olika skribenter uttalar sig då ja, om Donald Trump, och, och liknar honom i Hitler. Jag menar det, det är ju också en sån här konstig grej som att, vi, sov de på jobbet som liksom, opinionsbildningsstrategerna? Det gjorde de ju inte. Fast för ingen tänkande människa, människa tror man vinner poäng på det där. Det, var, det gick ju för några år sedan kanske sådär lite grann. Ja, men nu är det ju liksom... Det är ju ja, det är som ett... ad hominem argument. Det är, liksom, det är personargument som är helt meningslösa. Det är bara trams liksom. Och det fattar folk på en gång. Och eh, i Sverige läcker samma också då. Och eh, ja, soppar med Hajs. Advokat som blev skjuten där, den är faktiskt jätteintressant. Det där är spännande, faktiskt. Det där innehåller mer än vad det ger sken av. Det är vi i alla fall Jag är övertygad om. Möjligen är det fel, men alltså det verkar konstigt helt enkelt. Att det där inte skulle vara större än så där. Eh, Riksbanken har nu gått eh, in i meteorologibranschen. Och, eh, Varnar för högre havsnivåer. För det kommer påverka huspriserna. Ja, ja, då vet vi ju. Det blir ju bra som det är då. Och eh, vad är det som händer då här hemma i Sverige om man tror, i samband med det här Trumpvalet? Ja, det som är helt säkert är ju att Estonien och det här, det rullar ju på. Den inrikes eller den gängse politiken, den är lika död som ja, tankeverksamheten och statsministern då, eller motsvarande. Och eh, den djupa staten som, så att säga, global företeelse är ju kraftigt skadad i det här läget. Det är också helt säkert. Alltså med, med, med Sidney Powell på insidan av FBI. Och det är alltså FBI hon har bråkat mest med när det gäller då Michael Flynn. Och det är därifrån Peter Schrock kommer, han med kontraspionage som har riggat de här fällorna för Michael Flynn. Då tvingat fram ett erkännande. Och det här är ett framtvingade erkännande. Det kanske inte är så jävla... Det var inte så mycket tvångsbehov i det, så att säga. Utan de svalde kanske det. Lite snyggt sådär. Ja, utan att fatta att de var körspelade då. Men eh, hur som helst. Det här, nu, här och nu så innebär ju det att hela underrättelsetjänstkollektivet är ju liksom vinklippt big time. Och det här kommer ju spela en enorm roll snabbt nu för svensk utrikespolitik. Och ur det perspektivet så blir det ju väldigt lustigt och skrattretande med Robert O'Briens uttalande om att vi ska ha svenskar nere i Nagorno-Karabach. Så det sitter liksom ihop det här. Och eh, ja, Greta Thunberg går ju ut och <laughs> ja, att hon tycker att det ska bli Joe Biden. Och gick ut och sa det. Det är också konstigt. Jag menar, det är ju inte så att den svenska befolkningen är odelat positiv till Greta Thunberg längre. Och framförallt så är det ju också så att de flesta vuxna människor tycker ju liksom att en, en så att säga, Greta Thunberg kanske möjligen inte har gjort det starkaste intrycket när det gäller geopolitiska analys. Om vi uttrycker det som så istället. Och det, det är ju säkert många som kan sympatisera med det uttalandet då att det är kanske ingen stark geopolitisk analytiker på det sättet. Faktiskt. Och väl där i tanken då så kan man ju också konstatera då, ja men ja, hur kommer det sig att hon ska uttala sig här överhuvudtaget? Eller rättare vänta nu här. Hur kommer det sig att hon får uttala sig i Aftonbladet med en sån sak? Hur kommer det där sig liksom? Vem är det som, vem är det som tror sig vinna vad som en konsekvens av det? Det är ju lite sådär halvspeciellt får man nästan säga. Och eh, mycket kommer ju så att säga hända och det kommer gå fort nu. Och eh, som sagt det mest effektiva sättet att stoppa våldsamma upplopp i USA det är att Biden vinner presidentvalet såklart. Och, eh, men då krävs det att han fått får en situation att hantera efter installationen som ovillkorligen dränerar träsket. Det är alltså antingen han vill eller inte. Är det så. Han får helt enkelt åka runt och taffsa på småtjejer eller vad han tycker är trevligt att ha gjort. Vad det nu är. Hur som helst. Och det är klart att de kan ju paketera då. Så säga, omslaget av det klassificerade dokument, Trump och Powell. Och eh, det är egentligen ingen fråga vem som vinner presidentvalet längre, utan den enda frågan är när man tar klona ur underrättelsetjänstkollektivet ordentligt eller FBI då. Och när man gör det så kommer man naturligtvis att ja, vara färdig med stora delar av den här saneringen. Den kommer ju redan börja innan, så det, är, det talar man inte om utåt på det sättet. Och eh, Det kollektiv som blir kvar i USA kommer verka för USAs bästa. Det är helt säkert. Det kommer inte vara samma konstruktion som har varit helt enkelt. Och eh, Vi tror väl eh, någonstans också så här att eh, de här nyckelstaterna och poströstningshistorien, det är mer en formalitet beroende på att man har ju faktiskt med Projekt Veritas bevisat att det här för sig Så. Och att man då från amerikansk sida och underrättelsetjänsternas sida då inte skulle ha uppmärksammat det här. Det är som alla delar på underrättelsetjänsten är ju inte korrumperad. Några kommer ju så att säga har, vara insvurna i att nu kör vi det här jobbet och så kollar vi av de där grejerna och så, så skaffar vi rättslig bärighet eller rättsligt hållbara underlag för att kunna konstatera det här valfusket och så vidare. Och, så vidare och, så vidare. och det är ju till exempel i Florida, den här George Bush besegrade Algor, och det var ju 2000 då. Sen kom ju då 2001, då kom ju lustigt nog kriget mot terrorismen igång. Så. Och ja, där lyckades man fuska. Det kommer man inte lyckas med den här gången. Helt säkert är det så. Och därmed inte sagt att Al Gore hade varit någon bättre. Det är liksom ingen hedlig. Eller så det är det inget moraliskt fördöme det är heller. Lindsey Graham blir kvar i senaten och som så att säga, vi postulerar då så är det så att säga, en, Ja, det är ingen vattendelare utan det är samma då som det har varit. Och eh, det är ju bra. och... Eh, det här har ju han fått sköta ganska ostört och han har ju haft bra assistans av Donald Trump som drar på sig allt ljus då i de här sammanhangen. Och eh, som sagt, senaten är en del av det här som är viktig att ha kontroll på. Och eh, Trump han förklarar sig vinnare och eh, ja, det kan han ju med gott fog göra eftersom han vinner på hur den blir. Men alltså, om det blir rak vinst, vinst genom process med fusk eller om Biden vinner med ingen, inget stöd i kongress och senat. När det gäller kongressen kan man väl säga så här att de så att säga, mutfall och den korruption som finns i kongressen, och den är betydande. Den bevisningen spar man givetvis till sist. Det gör man ju. Den klarar man ut efter valet. Och då kommer man att bedriva det som kallas för expulsion. En regel då som ja, man skjuter ut det där helt enkelt. De skjuts ut de som har bedrivit det. Och det så att säga, finns rättslig grund för det. Och det har man garanterat plockat ihop vid det här laget. Men det sparar man till sist. Helt enkelt. Och eh, ja, hur går det då? Men eh, ja, det spelar ju ingen roll. Egentligen alltså. Det blir vad det ska. Underrättelsetjänstkollektivet dräneras eller saneras. Ja. Medierna, ägardirektivsstyrda opinionsbildningsmedierna, kommer att ställas i ljuset av verkligheten när allmänheten förstår vad det är de ser. så Och den här översignaleringen, alltså over the top signalerna, gör det tydligt nu. Och det är de här stegen som måste tas. Det måste tas steg för steg för steg. Det går liksom inte att säga, här får ni lösningen. Alltså när människor inte förstår problemet, då blir lösningen meningslös. Och blir prestationen av en lösning på något som de inte vet finns, det är helt meningslöst. Så. Och eh, ja, det är kanske illa när Joe Biden säger att ja, fortsätt att tro helt enkelt. Alltså. Ja, det är ju nästan som man får intrycket av att han säger nu alltså att fortsätt håll i så att allmänheten hinner förstå mer av verkligheten genom den exponering som kommer här och nu. Det är ju nästan så, faktiskt. Och eh, ja, det är jämnt, det är, kan vi konstatera och då är det bra att ha Högsta domstolen i en sån sammansättning som inte är genomkorrumperad, i vart fall. Det är helt säkert bra så. Och eh, när eh, resultatet är osäkert i DI och det är ett mardrömsscenario för börsen och eh, börsen är ett ställe där man, om det finns opinionsinstitut, så ska man, ja, då ska man spela på att deras aktier kommer gå åt helvete eh, efter det här. Det har vi sagt i hundra år och redan 2009 skrev jag som sagt någon artikel där och att han Niklas Svensson som nu på Expressen där då. Ja det var på den här politikerbloggen då, TV4 hade de Och det kunde vi konstatera, eller jag kunde konstatera i den här artikeln att när man rotade lite bland de svenska så är, ja, opinionsundersökningar är precis vad det är helt enkelt. Beställaren är den som ger ett ägardirektiv vad det ska komma fram till. Helt enkelt, det är inte svårare än det. Och, eh, men som sagt, de ägardiriftsstyrda opinionsbildningsmedierna fyller för första gången en roll för samhällets bästa här i Sverige just nu. Och det är alltså att människor ska förstå vad det här är för jävla kalankastrukturer. strukturer Så. Och eh, ja, det är ju vackert så kanske. Men eh, ja, när Facebook flaggar Joe Bidens inlägg. Facebook fick ju på skallen veckan ordentligt och sen fick Twitter på skallen. Facebook blev ju lite lydiga så helt plötsligt började de flagga ju Bidens inlägg. Som att det här är kanske inte helt sanningsenligt och så vidare då. Och det fungerar lite bättre flödet på Facebook faktiskt. Och de har suttit i hårda förhör inför senaten. och Ted Cruz han var rätt hård mot de här människorna från internetjättarna, techjättarna. Så ja, det blir vad det blir och utan så att säga, den kontrollen eller den styrningen då, ja, då är den här matchen ganska snart avgjord faktiskt. De här papperstidningsläsarna de kommer åka av banan. Och ja, Joe Biden har som sagt inte mycket att välja på varken hit eller dit. Och när svenska medier kör upp professorer som säger att han är i princip sinnessjuk och så vidare och att genomkorrumperad och så vidare så är det som sagt det har inte hänt förut helt enkelt. Vi är på ny mark i de här sammanhangen. Men det är ju inte för den skull på det viset att inte medierna vet vad de håller på med. Ur ett opinionsbildningsperspektiv. Uppenbarligen. Och det är, beklagar man sig för över öppet nu i TV4 till exempel. Och ja, det är väl en ganska tråkig historia att konstatera att vi befinner oss där vi befinner oss. Men det är också en glädjande historia. för vet vi har alltid haft ett jävla skitsystem och det här är första gången som vi faktiskt i någon egentlig mening har chansen att, så att säga, få en förändring till det bättre. Och Framförallt kanske till det långsiktigt bättre. Och Det mesta vi matade med är ju gamla lögner och sagor. Och ja, trist, eller trist plats att befinna sig på, absolut. men nu är det ju så och det är bara lag efter läge och vi är som sagt jag blir tacksamma för ert deltagande i det här och det är det som är hela saken. Det här bygger ju på att människor ska, så att säga, förstå sin tillvaro bättre genom sig själva och därför så kommer samhället att utvecklas. Det är alltså i princip tvärt emot vad den gängse politiken bedriver för någon typ av verksamhet och det av givna anledningar naturligtvis. Som sagt, vi är djupt tacksamma för att ni är med på det här och att ni delar klipp och att ni ber era vänner prenumerera på Youtube-kanalen och att ni stöder oss med gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Och ja, att ni fördjupar er på Karl Ja, Hörni ni, det är, händer mycket nu. Det är bara så. Och eh, Vi återkommer så fort vi får en händelse som inte behöver knytas ihop i så långa kedjor. Men allt det här sitter ihop som ni märker och eh, det är lättare för allt fler med tiden att förstå mönstret, hur det ser ut och eh, med det så är vi nöjda för idag och eh, hoppas att eh, vi hörs. Ja, vi hörs kanske innan då men det vet ju inte heller. Men eh, ja, blir det brand, brandkårsutryckning så kör vi. Men eh, som sagt, det är, helst ska sitt sätta ur ett perspektiv av något annat. Så okej, okay, men eh, trevlig onsdag i alla fall.